Hej, välkomna till Lätt och Granlund, det är Simon här och med mig har jag The Stereo Intro Guy och episod 4. 4 av Don't Stop Together. Vi är stort behov av mat, så vi tänkte ta allt det här, all näring som vi hittar på marken. Näringsämnen, alla näringsämnen. Så du samlar och jag samlar. Ja. Och sen samlas vi hemma. Vi kommer också behöva mycket gräs, så ta det också. Okej. Okay. Det börjar bli kväll. Ja, ja, men vi har lång tid på oss. Okej. Okay. Ska vi se här. Vi kan också gå på natten hit och raka dem. Mm. Då får vi kläder till vintern. Hehe. Nice. Mm. Mellan den här episoden och förra så stack jag ner och hämtade lite mat från våra kära bärbuskar. Ja, just det. Yeah. Om ni inte missar någonting mer än det så att... Nej, jag har fångat lite fåglar. Det är typ det jag har gjort. Ja. Yeah. Bajs! Ta det. Jag har, hur mycket har du? Jag har 2. Ja, oh, nice. Jag har för 14. Jaha. Men mina är mycket bättre än dina. Ja. Oh. Dina är bara massa skit. Det är du som snackar en massa skit. Det är nice för dem, okej. Okay. De producerar ju ganska mycket så att... Ja, jag gillar den där flocken där. Ja, jag med. De är cute. Mm. De är söta när man typ springer in i dem. De bara, vad gör du? Nej, du, den där är min. What? Man frågade så försökte jag typ precis. Oj. Vilken liten skit. Nej. No. Det är mer skit än det här vi samlar. Oj då. Och den där över det där sidet. Det finns jättemycket. Ja, jag vet. Ta mycket för vi behöver typ mer än 10 behöver vi. Ja. Mer än oj, typ. Vad är det som händer nu? Det är rött. Va? Jag har noll i hunger. Va? Vad händer det? Har du noll i hunger? Hur händer det? Har du mat? Nej. Ja, nej. Seeds. Ja, ät seeds. Ja, skiter dit. Ät seeds. Okej. Okay. Ät fjol. Kom igen. Kan du ta fågeln och göra någonting? Nej, jag är upptagen. Åh, nej, vad gör jag? Sådär. Jag måste fixa mat till dig snabbt. Så. Plant. Oh, fertilize. Plocka upp den här och bränn den. Kom hit. Plocka upp den här? Ja. Din drakfrukt. Och bränn den. Bränn den på bål. Oh, jag behöver en pop till. Oj, den gav mycket. Jag vet. Men åh, kom igen, jag behöver maten. Ge mig inte bara fjädrar hela tiden. Gud, vad irriterande. You know what? Okej, nu har jag 31. Ja, nice. Nu är det natt. Jag vet, jag har fackla framme. Jaha. Jag ser inte ett shit, men alltså... allt jag ska ha är... lite pop. Där, en pop, yes. Nu kommer jag hem. Åh, min karaktär, han är så hungrig. Jag vet, min också. Men vi börjar få igång ett samhälle här. Ja, det är bra. Mhm. Hej. Oh shit, det står till den här elden. Jo, men du. Vad är det med gräs? Vad är det för skit? Oh well. Vad är Chester? Vad är Chester? Han är över. Här, där är han. Ja, ah, där är han. Okej, jag ser den. Bra. Jo, du tjablar. Jag behöver lite gräs. Jag går väl och försöker fixa det. Okej. Okay. Jag vet inte om jag vågar gå iväg så mycket. Nej, jag måste bara 2 gräs. Sen är jag nöjd. Okej. Okay. Jag har 19. No. Ja, kom igen. Fågel, snälla.
Låt mig döda dig. Det finns det i kistan. Klang. Nej, det fanns ingenting där. Ja. Kom igen, dö. Nej, men. Han droppar seeds. Ja. Asså. Nu kan jag lägga in i bait. Ja. Och nu väntar vi. Yeah. Oh, herregud. Det är så, det är svårt. Ja, jag vet. Svårt spel. Ja. Åh, oh, kom igen. Åh. Oh, shit. Jag är så ledsen. Åh, sådär. Offrade sitt liv för den där. Men oh, well. Jag dödade grodan. Nice. Men åh, oh, kom igen. Jag har så sjuk otur med det där. Ja. Nice. Antar att jag kan plantera den här skitfarmen också. Ja. Shitfarm. Jag trodde du menade en dålig farm, men sen bara... Oh. Ja, men den var, det är en dålig farm. Jaha, men du menar en literal shitfarm? Ja, den är så, den är, det är bara massa bullshit i den här. Oops, fel knapp. Snälla kanin. Låt mig döda dig. Du kan göra kanintraps också, vet du. Kanintraps. Så du kan sätta över hålen. Jag ska göra en kanintrap. Gör det. Vad kul det lät. Rabbit fettla. Rabbit fettla. Åh, nej, nu har jag ingen mat igen. Oj, oj, oj. Varför, hur kan du gå? Vad händer med din mat? Jag har ingen aning. Jag har ingen aning om vart jag är nu. Nej, nej. Kolla på mappen. Ja, neråt ska jag. Här. Light. Faja! Åh, oh, nej, akta dig, akta dig, akta dig. Ja, om det, jag trodde inte den där skulle börja brinna också. Well. Simon. Åh, Chester, akta dig. Simon. Ja, men det där var, det är faktiskt okej. Okay. Aj, aj. Simon. Ja, vadå? Jag har 42 health. Oh. Jag har 52, så... Suck it. Mitt hjärta är krossat. Ja, oh, mitt med. Kan de här brinna upp någon gång eller så jag kan kapa dem? Hur mycket ger blomblad? Ingenting. Nej, okay. De ger bara typ ett liv, tror jag de ger. Ja, okej. Okay. Och det var heatstroke. Okej, det här är så svårt. Jag vet. Svårt att överleva. Varför drainas min food så fort? Jag vet inte. Och kom igen, brinn upp någon gång. Skitträd. Kom igen, fågel. Jag vet, du vet att du vill ha den. Du vet att du vill ha den. Oh, nej, inte den. Jaha, scary time is coming soon. Jag tror bara... Snälla, ge mig en fågel. Bucket of poop, let's poop on hand. More poop on plants. What? Varför får jag aldrig någonting bra? Bone shards, det kan jag göra ju. Jag har bone shards. Crockpot. Oh nice, kan jag få bone shards sen? Tack. Varsågod. Har du någon sten? Ja. Kan jag få typ lite sten? Tack. Åh, jävlar, du hade lite sten. Ja. Så är det. Här har vi våran framtida matberedare. Nice. Vad är mina bone shards? Just det, jag hade... Där har vi med bone shards. Vad kan jag göra med mitt bajs? Ge mig det. Jag får. Tack. Vad skumt. Det var en konstig mening. Ja. En mening som jag inte trodde att jag skulle säga. Vad kan jag göra med mitt bajs? Jag vet inte. Petops. Jag ska gå och leta efter lite fler blommor och sånt där. Ja. Seeds, ge mig. Oh. Jag behöver... Några blommor till. Jag är jättedålig på snabb matte. Så. Ja. Jag säger bara några, så blir det bra med det. Oh my god, min mat är också ganska illa.
illa. Ja, det. Bucket of poop. Om jag trä behöver jag. Oj. Man kan göra någonting som heter bucket of poop. Bucket of poop. Yes, so you know. Det låter brittiskt. Ja, det kanske är det också. Who knows? Det där oh. Liksom. Ja, true. Det är lite så brittiskt. Ja. Oj, vi kämpar och kämpar. Ja, gud. Alltså det är helt sjukt hur mycket man måste vara aktiv. Ja, fast vi gör ju... liksom inte släcka. Nej, du. Vi gör ju progress i alla fall, det är nice. En kalkon! Du kommer inte hinna fatten. Jo, ja, den är i... Oh, you go. Run. Kom igen. Fan också, jag vill ha den. Jag älskar hur hon låter. Någon skickar någonting på Skype. Låt mig vara. Oh shit, det är natt. Det är natt. Oh shit. Jag är typ långt borta också. Du gör en eld eller någonting. Oh nej, det är fullmåne. Det spelar ingen roll. Vad tur du har. Fast, nu får du akta dig för varor eller vad det säger jag bara. Yes. Något läskigt. Ah, okay, det är läskigt jag också. Okej, det är bara ner igen. För de dödar dig, då är no chill. Och det var du trodde om varor. Jag bara, oh my god. Oh yes. Okej, jag ber om ursäkt för det här. Jag måste kolla, för det var någon som skrev någonting på Skype. Bort. Vem är det här? Ja, om du aktar dig, tack. Varför skriver den med mig? Jag vet inte ens vem det är. Hjälp mig. Hej. Okej. Okay. It's time for a snack. Ja, där. Berries. Cook. Ska ta och kuka mina berries lite. Så kan jag få lite mer bättre mat. Jag har inga logg kvar. Jag har en mat kvar. Oh shit. Alltså, vänta, jag håller på att harvesta det. Okej, nu börjar jag dö här. En sekund. Jag måste äta något, typ den här måste jag äta. Sådär. Okej, kucka på en gång. Råkar du ha en blomma? Jag har... Nej. Jag har inte en blomma. Sorry. Okay. But we need food fast. Ja. Jag har 139 nu i mat. Ja, oh, nice. Jag har 3. 2. Ja. Så resten av maten jag hittar... Jag ska upp igen för det fanns där. Ja, så bra. Resten av maten jag hittar det ger jag till dig då. Ja, jag måste börja äta seeds nu tror jag. Ja. Det får du göra. Så. Ja, vad är min bucket of poop där? Bucket of poop. Den räddade mig. Nice. Där, en flower. Så, nu kan jag göra den. Nice. Jag gillar den där klockljudet när man kan, när man vet att man kan göra någonting liksom. Eller hur? Det är ganska så. Nu fick jag äta en pumpa. Pumpkin spice latte. Oj då. Ja. Latte. Ja, just det. You know it. Vi behöver mer seeds för att lägga våra farms här nere. Mm, jag har 3 seeds. Nice. Jag går på poopjakt. The hunt for poop. Once upon a time. Once upon a time there was a man. He went on a mythical journey to find the best poop. Poop! Yeah. Exactly. Och hitta seeds också. Vi behöver mer bone shards, det var hojt nice. Oh. Hojt nice. Hojt nice. Ja, jag vet var de finns i alla fall. Vad får man av dem då? Man kan göra bucket of poop. Det är jävla bucket of poop. Den är skitbra. No pun intended. Det som står... Det står så här, en description på all item, vet du. På den står det less poop on hands, more poop on plants. Skit nice. Jag måste skaffa lite logs. Gör det. Men det är läskigt för det är birchen ändå som finns här uppe. Aj då. Akta dig för birchen. Watch out for the birch. Men de kunde inte spåna på små, va? Nej.
bra. Men om det är grejen att de kan spana, när du hugger en liten kan en stor spana. Så det är de stora du ska hugga. Ja, jo precis. Ja. Jag behöver göra det där för någonting. Ja. Oh shit. Ja, oh, men för mycket grodor. Yes. Ja, perfekt. Grodan dödade en sån här kalkon åt mig. Nice. Så nu har jag 2 stycken drumsticks. Ja, oh, coolt. Stuffed. Det var den fan sämsta äggplanta jag någonsin ätit. Mm-hmm. Det gav mig inte ett shit. Äggplantor. Jag undrar hur de smakar, jag har aldrig smakat den i verkligheten. Jag heller, men det ska vara ganska tråkig smak. Ja, det har jag hört det. Okej. Har vi någon mat hemma som jag också kan få, eller? Nej. Det är brist på mat. Jag håller på att försöka göra mer farmer här för att de är... 10 gräs, jag har inget gräs. Jäklar. Nej. Jag har 13 gräs. Hmm. Om det kan komma till någon hjälp. Ja, det kan det. Men jag ska hämta egen gräs nu. Okej. Vem är spade? Jag har ingen, jaha. Hur lång tid tar det för bären att växa? Jag vet inte, men man kan lägga på den så växer det snabbare. Okej. Det är därför jag har min bucket of poop. Ska jag spara seeds? Yes. Eller kan jag äta? Seeds ska planteras, du kommer inte få någonting om du äter seeds ändå. Du kommer såhär, det kommer inte hända någonting. Okej. Jag tog en sån där, ja. Bom. Var är allt gräs någonstans? Var är min torch då där? Jag har 169 mat. Oh. Jag trodde jag hade fullt. Ja. Ja. Hur mycket är fullt? Det är olika för varje gubbe, så jag vet inte. Okej. Okay. Nu börjar jag gå hem tror jag, för att det här... Det finns ingen gräs i den här. Hur får jag tillbaka liv? Det går sakta upp när du äter. Så det är lite svårare. Oh god, faktiskt. Man kan göra heal-grejer också. Men då behöver man typ honung från bin. Okej. Okay. Så att det är nästa steg. Ja. Men vi ville skaffa armor först. Okej. Okay. Yes, annars blir vi slaktade av bina. Jaha. Sånt är livet. Oj. Mm. Grass suit, kan jag? Ja, men den är för dålig, gör inte den. Log suit, jag behöver... Vänta, där. Och det finns en respawn-grej här också. Kan jag göra log suit? Mm, ja, den är bra. Fast du kan inte ha den och din backpack samtidigt, notera. Okej. Okay. Ja. Då får jag väl plocka ur mina saker här då. Yes. Eller stannar de kvar i backpacken? De stannar kvar i backpacken om du lägger ner den på marken. Eller om jag tar av med den? Ja. Okej. Okay. Du lägger ner den på marken automatiskt. Oh, I see, okej. Okay. Ja. Då lägger jag ner den på marken här då. Nej, det gör jag nog inte. Inte för nära elden. Nej. Jag får sätta på mig logsuten när det behövs. Ja. Mm. Jag gör lite mat nu. Jag har 72 mat. Nice. Yes. Jag har 170. Nice. Men jag råkar ju bränna ner våra... kära gräsplanter, så vill hitta mer gräs. Okej, okay, jag har 7. Ja, nice, men vi behöver mer. Ja. Yes. Jag vill också lägga där. Jag får typ ingenting från den här maten. Herregud.
Vi behöver kött. Var det där Morningstar? Okej. Okay. Det är från dig. Vault Goat. Vi ska sikta på att göra en... Ja, just det. Nej. En kompass. Där. Så vet du vad jag tror att med den här dagen nu så tror jag vi avslutar avsnittet. Ja, det gör vi. Här har varit episode 4 och jag blir mycket starkare. Ja. Ni får gärna kommentera och gilla som vanligt. Jag har varit Simon och med mig har haft The Steeler Intro Guy. Och vi syns i nästa episod. Hej då. Hej då.